là. Il n'en fait rien de voir ça. Hop là. Jag satt och blir suddig. Vi går bort därifrån framför läktaren. Ingen står framför läktaren. Där har vi publik. Tack. Kom igen, Larmen! Jobba, jobba, jobba! Leonard Östman vinner första perioden 2-0. Kom igen, action! Där är han nu! Jobba in armen! Femte foten! Ja, kom igen, kör då! Okej, Viktor! Här har vi en BK-TN-seger. Leonard Östlund vinner med periodsiffrorna 2-0-6-0. Leonard Östlund, BK-TN. Det är bra, Viktor. Nu kör vi vidare på matta 2-178. Och det är match i 74 kilos klassens B-bolag 6. Oliver Frontjohn från ÖIS brottad sektion. Han möter Frans Larsson på HBK Verdania. Överstånd i den bolen är Oskar Rolf från Kostadens ledning Karungi. Ja,
Och där har vi en segrare. Han heter Viktor Pejärvi och han kommer från Kiruna och Björk. Han vinner andra perioden med 6-0.